Vad vill jag förmedla med den här föreläsningen då? Det är ju att det finns alternativ till centrala blockader. Att forskningen inom regional anestesi visar att fasciablockader är ett alternativ till centrala blockader. Att när ni har en patient där ni inte kan lägga er en epidural eller en sövd patient som ni vet kommer att ha smärta efteråt som ni kanske har tänkt att lägga epidural. Att det finns alternativ. Och jag tänker lägga fokus på ganska mycket på fasciablockader som är det som det forskas mycket och som är utvecklingen inom regional anestesi. Mitt föredrag kommer då att röra sig om blockader på bålen. Den föreläsningen kommer att vara delad i tre delar, en kort introduktion. Sedan kommer jag fokusera på blockader på bålen eller på bröstet och sedan på buken då. Viktigt rent allmänt är att veta vad är det jag vill bedöva. För hur länge? Behöver jag kateter? Ska jag ha det till anestesi eller ska jag bara ha det till analgesi? Vilken intensitet vill jag ha på bedövningen? Vilken koncentration ska jag då ha? Ju starkare koncentration, ju starkare intensitet. Vilken utbredning vill jag ha på min bedövning? Vilken volym ska jag då ha? Ska jag ha det på ena sidan eller ska jag ha det på båda sidorna? Och då är frågan här. Nu ser jag att jag har bytt bild där, men inte där. Då fortsätter jag här. Men vår tanke här är liksom, ska man bedöva centralt eller ska vi bedöva mer perifert? Centralt eller mer perifert? Bedöver man centralt, då räcker det ju oftast med ett stick för att få ganska stor utbredning. Och man får även med sympatikus som är väldigt viktigt i samband med kronisk smärta. Och mer så börjar man inse att det här att en sympatikusblockad även är väldigt viktigt för akut smärta. Och ni kan även förstå då att bedövar man mer perifert så tar man mindre områden och det behövs flera stick. Och det är det som är fascieblockad när man bedövar mer perifert. Nu får jag lite hjälp här med bildbyten här. Men jag tänker alltså då prata om bröst, bröstbedövningar och framförallt då prata om paravertebral och fascieblockader. Medan på buk ska vi diskutera fascieblockader. Det finns en narkosläkare som heter Kijin Chin. Jag kommer nämna en del av de här regionalanestesörer som håller på att forska mycket inom regionalanestesi. Så kan ni lägga namnen på minnet och googla på deras namn. För det finns väldigt mycket skrivet som de har skrivit som är väldigt, väldigt bra. Och Kijin Chin då är en av de här som håller på med utveckling kring fascieblockader. Och det som är viktigt att tänka på här det är ju att man inte faktiskt bedövar då en specifik nerv utan man bedövar ju nervändar i mellan musklerna i fascierum när man lägger fascieblockader då. Då börjar jag med min andra del av föreläsningen då och jag ska prata nu om bröstblockader. Man kan alltså bedöva då brösten genom att bedöva mer centralt men även då perifert. Och det viktiga här är att veta vilken kirurgisk teknik kommer kirurgen att använda i samband med operationerna. I Karlstad opererar vi ju inga intratorakala har vi inga intratorakala ingrepp utan vi har mycket bröstkirurgi. Och där är det viktigt att veta om kirurgen kommer att använda sig av musklerna eller bara själva bröstkörteln. Bröstet är ju ett subkutant organ med väldigt komplex innervation. Huden bedövas av interkostalnerver, mindre del av supraklavikulära nerver. Sedan är det ju då musklerna i sig innerveras av pectoralisnerver och thoracicus longus och thoracodorsalis. Och de kommer ju från plexus brachialis. Så det här är lite som man får ha lite i minnet hur innerveras bröstet när man har tänkt sig vilka bedövningar man ska lägga då. Här återgår vi till det som jag nämnt förut. Att ju mer centralt, ju färre stick behöver man lägga och ju mer utbredd bedövning får man då. Det här är en bild på det paravertebrala utrymmet som ett litet utrymme dorsalt om transversalutskottet här.
Och här får man då med även sympaticus när man bedövar då. Och det är då en unilateral, alltså ensidig bedövning som tar bröstet jättebra, men något sämre i axillen. I Karlstad där vi under många år lägger då paravertebraler, så gör vi rent praktiskt så här att vi palperar ut C7 och så går vi ner då och räknar spinalutskotten om vi inte använder ultraljud. Vi lägger en linjal eller åtminstone med fingrarna cirka 1,5-2 cm lateral om T3, det där vi lägger. Och så går vi ner då och markerar lateralt om det. Och då kommer vi hamna på T4:ans transversalutskott. Och det vi gör då, det är ju att vi sticker under transversalutskottet. Då har man mindre risk för pneumotorax än om man sticker ovanför transversalutskottet. Och det är beroende på hur klävra kuponen ligger i förhållandevis till koterna då. Vi har och vi fortfarande då använder nervstimulator vid den här tekniken. Annars är det nästan inga bedövningar som vi använder nervstimulator längre på. Men just på paravertebraler så har vi gjort det och gör det. Vi har patienten sittande eller liggande, lite beroende på oss och lite beroende på patientens anatomi. Och det vi då inväntar hos patienten, det är när vi har satt på nervstimulatorn, det är en tickande känsla vid bröstvårtan om det då är bröstet vi vill komma åt. Vi har använt oss av kateterteknik fast med bolusar. Man har ju sett att på både epiduraler och paravertebraler och regionala blockader överhuvudtaget att det är bolusteknik som ger bäst utbredning då, och bäst effekt. Just paravertebraler och den sympatisblockaden, så finns det ju studier som visar då att bröstpatienter får mindre kronisk smärta, för det är ganska vanligt hos bröstpatienter att man utvecklar kronisk smärta efteråt. Att just då med bra smärtlindring över 48 timmar så minskar den här kroniska smärtan påtagligt. Och den här bedövningen gör ju att bröstpatienter får mindre illamående, reducerad smärta förstås, och få kortare tider jämfört med generell anestesi. Under några år, eller kanske under ett år, så bytte vi läkargrupp. Inte helt och hållet då, men många av de här duktiga äldre kollegorna som hade hållit på med paravertebraler, de slutade hos oss. Vi fick in nya doktorer, nya ST-läkare. Under en kort period så fick vi faktiskt komplikationer som pneumotorax, toxiska reaktioner och lokalbedövningsmedel. Och i samma seans så höll jag på med att utveckla blockadtekniken med ultraljud på ortopedsektionen. Då var inte jag så mycket på bröstsektionen precis då. Och då tänkte jag, men det är klart vi måste ju utveckla det här med ultraljud på paravertebraler också. Och då kanske vi kan få till det här bättre, att det inte ska, ja, att de här komplikationerna blir färre. Jag tänkte att det här måste ju vara en ny approach med ökad säkerhet då. Och då började vi på så här. Det var en kollega till mig också som kom från NÄL som hade börjat hos oss, som var väldigt intresserad. Och vi började på att öva oss och titta på paravertebralutrymmet med ultraljud. Och vi kom på, eller Stefan har en liten annan teknik än vad jag, men jag håller proben så här. Det använder mig av en högfrekvent prob och en 8 cm nål. Och det som är viktigt när man ska göra det här med ultraljud då, det är ju då att man ska komma fram till en vy där man ser transversalutskottet då. Så man börjar då mer medialt och går lateralt tills man ser då en struktur. Och så undrar man, vad är det för struktur? Här har jag strukturen där både revbenet och transversalutskottet går ihop. Här är en revbensvy, ännu mer lateralt. Och så pendlar man då fram och tillbaka med sin prob. Longitudinellt, helt rakt först, tills man tänker sig att nu är jag nog vid transversalutskottet. Nu är inte det här en så bra bild, men jag la till ett litet streck där så att ni ska förstå att transversalutskottet har ett mer horisontellt tak, det är inte lika runt som revbenet då. Och när jag väl ser transversalutskottet, då vinklar jag proben lite grann och lite snett, som ni kanske kan ana att jag håller här uppe. Och då
vinklar jag fram och tillbaka tills jag ser det här membranet. Och då är tanken att jag med nålen in plane, vi lägger alla våra bedömningar in plane, alltså där man ska se nålspetsen under ultraljudet då. Och så sprutar man lokalbedömning så att man ser då att plevran, som är det här vita, mer lysande här nere, pressas ner. Och det är ju ett väldigt litet utrymme då. Här ser ni en annan bild på det. Och det är då ur Elsora. Det ska ni också komma ihåg. Den sida London Society of Regional Anesthesia. Där de har väldigt bra educational videos som ni kan gå in på i mer lugn och ro efter föreläsning ifall ni vill titta mer på olika bedövningar på bröstet. Och Rafael Blanco är en av de här gurusarna kring bröst ifall ni är intresserade att läsa hans artiklar. Då. Men här ser ni att då kommer man med sin nål så här in plane. Man ser nålen så ploppar man under ligamentet och så sen när man sprutar lokalbedövning så kommer plevra att åka neråt. Stefan och jag, vi höll på med det här länge och väl med ultraljud. Vi tyckte att det var en svår blockad med ultraljud. Även om vi kunde se paravertebralutrymmet bra med ultraljud så ibland så såg vi hela nålen perfekt och ibland så bara försvann spetsen och vi kunde inte förstå vad vi gjorde för fel. Och vi är en klinik med runt 40 narkosläkare och jag hade haft det ganska jobbigt på kliniken att försöka utveckla ultraljud på perifera blockader och få folk att lära sig. Så vi insåg, Stefan, att det här var nog inte kanske metodik som vi skulle satsa allt för mycket på just då. Och samtidigt då så hade jag varit på en ESRA-kongress, jag tror att det var 2011. Och lyssnade på just den här Rafael Blanco som har varit en guru inom paravertebraler i Europa. En spanjor som har jobbat i Spanien då och i London och nu i Abu Dhabi tror jag att han är. Och han hade då, ska vi se nu, jo. Och han hade då från paravertebraler gått över till någonting som han kom att kalla för PEX. En slags infiltrationsanestesi. Sa han då, men det är ju en fascieblockad då, att man lägger då lokalbedövningsmedel mellan pectoralismusklerna. Och det här då, det står 2011, ja. Och det här då, på det här ESRA-mötet så pratade han sig varm om den här blockaden. Och det var samtidigt som jag höll på då med ultraljud på våra patienter i Karlstad. Och då kände jag när jag kom tillbaka, det är det här vi ska göra, det är det här vi ska lära ut. Trots att det inte fanns så mycket studier på det här just då så kände jag att ja, men det här låter jättespännande. Och nu har inte jag bilder där framför här då, men då tittar vi hitåt. Och målet här är ju då att bedöva pectoralisnerverna, inte fasciellt, men även då nerverna här bak då, mellan latissimus dorsi och serratus anterior då. Hans bedövning som han pratade om då, det var en bedövning där han då stack på tre olika plan. Och det är ultraljusmässigt att man la då några milliliter, 10 milliliter mellan pectoralis, major och minor. Sen gick man ner mellan minor och serratus anterior. Och sen så la man lite ytterligare på serratus anterior och så ändrade man proben från bröstet så här och gick mer lateralt då. Den här bedömningen har kommit att utvecklas. Ni har säkert hört talas om namnen på vad han kallade det initialt och då är det ju PEX 1, PEX 2 och serratus plane. Idag så benämner man dem inte riktigt så det kan vara lite konfunderande när ni läser på YouTube om de här namnen på de här fasciblockaden. För ju mer tid man har spenderat på det här så har de utvecklats, proberna har förändrat läge och så har de fått en ny nomenklatur. Så tänk er mer att ni tänker fascieplan, inte så mycket på vad blockaderna heter. Jag fortsätter att titta här. Och då är det igen en sån här bild då att man lägger, här är pectoralis major. Och så lägger man då bedövning mellan pectoralis major och minor. 10 ml. Sen så går man ner ett hack mellan då pectoralis minor och
serratus anterior vid den här pilen och lägger 20 ml. Och så ser man då att det blir en spridning mellan fascierna. Utvecklingen har gått framåt med de här PEX-blockaderna då. Och man har kommit fram till att om man då lägger blockaden mer lateralt än vad Rafael Blanco sa initialt, så räcker det då med ett stick. Och så här gör vi då i Karlstad då. Att vi håller proben så här, vi sticker där. Här ser ni då att pectoralis major börjar ta slut i samma bild. Pectoralis minor börjar ta slut. Och under pectoralis minor ligger serratus anterior. Så det vi gör idag är att vi lägger då 10 ml i det här fascieplanet, 20 ml i det här fascieplanet. Och med den bedövningen och ett stick så får vi i stort sett hela bröstet då bedövat och även en väldigt fin axillutrymning. Så, sammanfattningsvis vad gäller intratorakala ingrepp så tycker jag att jobbar man då intratorakalt så tycker jag att de här centrala blockaderna har en väldigt stor roll, för man får en visceral smärtlindring och en säker sympatikusblockad som man behöver. Men man ska ta med att man har fascieblockader man kan lägga som är del i den multimodala smärtlindringen. Epiduralt torakalt beror ju mycket på narkosläkarens kunskaper och vana om man lägger det eller inte. De här riktigt höga epiduralerna. Men ingrepp på thoraxväggen absolut har fascieblockaderna en väldigt stor roll. Och då kallar vi den bedömningen ni såg på den sista bilden för PEX 2. Den inbegriper både PEX 1 och PEX 2 ursprungligen. Och med PEX 2 bedömer man även serratus. Serratus kan man tänka på också, alltså det här andra bedövningen mellan pectoralis minor och serratus anterior är en väldigt bra bedövning att lägga vid revbensfrakturer, vid dräninläggning och så. Och lägger man under serratus så får man även med latissimus dorsi och så. Så glöm inte att de här bedövningarna är även bra för revben och för själva thoraxväggen.